vad är det med de här bilarna då? Tänker jag, det är de här mini. Ja, det verkar vara mycket plåtis-varianter. Kolla vad fin den här var i designen så att säga. Här kommer vi in på en annan. Den här har ju lite häftiga varianter. Här får vi kolla närmare på. Glöm inte att prenumerera och glöm inte att ursäkta, det här är liksom inte första filmen eller enda filmen vi lägger ut härifrån. Utan vi lägger ju in ganska mycket film härifrån och det vi gör nu det är en rundvandring för att vi ska liksom bara få ett grepp om allting. Se lite så här, vad är det vi vill titta närmare på? Och det här är ju bara en hall. Det kommer ju 15 till. 15 till. Nu försvann min man så nu vet jag inte vad han är. Men jag går och pratar med dig men du är ju inte här. Nej, jag var tvungen att ta några bilder på några häftiga grejer. Okej, vart går vi? Ska vi gå lite upp och ner så här? Ja, vi tar denna hallen nu då. Ja, men jag bara tänkte hur vi ska ta oss an den. Kolla, den här var ju fräck. Det var en sån riktig offroad. Den var väldigt fin. De här får vi kika på. Globe Traveler. Ja. Denna hallen verkar vara ganska plåtisinriktad då. Här är ju lite såna här vad ska man kalla dem? Minibussar typ. Ja. Personbilsaktiga småhusbilar. Västfalia. De är fina. Man kan ju säga att det kostas ju på liksom på den här mässan. De jobbar väldigt mycket kring sina montrar. Carman kommer här. Känner vi några som har? Västfalia. Tak. Uppfällbart tak. Många varianter som har det. Det kommer fler bilar där borta men nu går vi som sagt bara igenom. Så här i den här hallen har vi mycket plåtisar men också minibussar om man säger. Nu kommer vi in i hall 16. Hall 16 är de här exklusiva. Där har vi stora med jag tror det är Morel och Concorde och de andra plus en del andra enorma grejer. Vilka as liksom. Va? Vilka åker omkring i såna här? Helt otroligt. Ska vi gå rakt igenom tycker du eller ska vi? Lite svänga igenom lite över. Gå lite bortåt här. Airstream. Oj. Det ser inte verkligt ut liksom. Perfekt, thank you. Men roligt att se. Vilka bilar. Kör höger här då.
Ja, precis. Vilka bilar. Man måste boka tid för att komma in i en sån här. Vi får se, vi har några dagar på oss. Så kom ihåg. Prenumerera för att se vad det är vi visar. Eller vi prenumererar på vår kanal så att ni får se. För vi kommer lägga ut filmer på olika märken. Och en del presenterar vi lite närmare och en del kommer vi presentera lite kortare. Kallas den här nu då? Ja, ja det är ju sån här påbyggnad då. Ja, vad kallas det nu då? Det verkar vara sån här specialbygge nästan här. Här kommer Morelo. Oj. Yta. Oj, kolla den line-upen. Ska vi svänga in och bara ta en snabb svep genom den? Ska det? Genom Concorde-sidan här. Jaha, ser man lite grann hur det ser ut. Morelo kommer. Så tänkte jag svänga igenom deras. Här? Ja. Här framme kommer de här Phoenix som vi snackade om lite grann igår när vi pratade. Eller Phoenix eller Phoenix tror jag det heter. Vi går rätt igenom här då. Så alla Morelo är inte jättestora utan det finns ju mindre. Vad var det vi pratade om de här menar du? Nej, men de har de här stora på Iveco. De ser lite speciella ut. Soffa bak. En soffa bak på den. Ja, men det var det här jag menar. Kolla, ser du hur den ser ut? Fronten är lite speciell. Concorde. Om man vill ha om man utställer och vill ha en fik så kan man kolla på Concorde sen. Om man är utställare och vill ha en bar. Ett eget café här i sin monter. Ja. Det är en hygglig monter detta om du svingar runt ett varv här. Väldigt tjusigt. Väldigt tjusigt. Då går vi in i 5:30 nu då. Okej, det var 5:30. De stora bilarna går in i 6:30. Inte riktigt sådär så att de ligger bredvid varandra om man säger. Och kolla där, en hel balkong uppe på taket. Här har vi Frankia. Ska vi gå så?
Frankrike kan vi också kika lite närmare på. Ja. Vi kommer tillbaka. En ganska stor monter här. Ja, det var en jättemonter. Första heltäckningsmattan här. Sen kommer Le Voyager. Pilot. Eller pilot. Ja, det är svårt att uttala de namnen. Ja. Svårt att veta hur de uttalar det. Pilot säger ju faktiskt en del. Ja, Le Voyager är ännu svårare. precis. Nu ska vi se. Franskt. 1-7 är ju bort där då, om vi ska gå mot det då. Ja, det gör vi. Vi får bocka för vilka hallar vi har varit om. 16, 15. Har du koll på det, du som har kartan? 16, 15 och 13 har vi nog varit inne då. Okej, här behöver man nämligen ha typ karta och kompass. Ja, jag Vi har kanske gjort ska ta upp ordning en min jättefin specialkarta. bild här för vilken ordning vi ska göra allting. Jag har nämligen gjort en specialkarta i PowerPoint. Va? Mm. Och se om vi kan hitta den. Patriks specialkarta. Så att behöver vi specialkartan med inskrivna märkesnamn. Nu kan vi kolla vi kan titta på kartan för att se vad vi har sett just nu än så länge på den här rundvandringen. Ja. Som vi håller öppen. Då har vi alltså... Vi kom in här. Mm. Så har vi gått 15, 16, 17 va? 17, ja precis. Så nu ska vi gå den här gången bort så vi kommer till de här då. Så de här har vi inte sett, Nej. Alternativet har varit att vi har gått rakt fram och gått, men de får vi ta sen. Nu kommer vi nog gå så mot 7an och 6an och de här borta. Mm. Det blir lite gång och gå nu så att vi är snart tillbaka. Men håller du i ordning på den här kartan? Ja, full ordning. Ja. Ska vi gå en gång nu, säger du? Vi ska upp. Vi ska upp här. Ja. Här alltså, är vi färdiga? Kör vi filma. Den här hallen som vi är i nu, det är alltså nummer 17. Den har Frankrike har hela hallen. Det är rätt kaxigt. Det är rätt kaxigt. Vi kan filma lite uppifrån här så får ni se en hall från ovan. Är vi dricka förrådet? Drickarfråga. Vad står det där? On. Nej, Frankrike hade inte hela hallen. Nej, det står det så ser. på min. Det var bara för att det står på min. Har du... Man kan inte lita helt på min karta. Det är där. Vi skulle kunna ta oss till ettan istället så. Och sen så då går vi ut till 3an och sen bort på dem. För de har vi ju inte sett. Det är 3an är tält. Ja. Det kan vi Men ju det svänga tar- med 1, 3, 4, 5, 6, 7. Nu går det ettan då. Okej. För att få lite grepp om hur stort det är så ser vi ju hall 1, 3, 4 och där borta är 5 och 7. Och sen fortsätter du ännu längre bort. Så det är inte så att man inte har någonting att titta på när man kommer hit, kan man säga. Kommer in hall 1 här då. Tabbert husvagnar. Det går liksom Ja, i mitten och rakt igenom. ja kan jag. Tabbert husvagnar. De förknippar jag med såna utskjuts.
långskjutshusvagnar, det kanske de inte har längre. Sådana slide-out. Slide-out. Och sådana här glistriga Stora lampor, fönster. eller kristall. Ja, det var väldigt mycket kristaller i dem. Ursäkta mig, det blir att jag filmar lite tak ibland. Här har vi Weinsberg. Weinsberg husbilar. Här framme kommer Knaus. Ja. De ska vi också titta på lite närmare. Knaus Campervans var det här. Ja, Längre fram där tror jag är... där kommer Reisemobilen längre fram där. Vad ska jag göra så? På andra sidan då har vi Knaus husbilarna. Integrerade och halvintegrerade. Ja, då ska vi se. Det är spännande. Jag tycker det ska bli kul att se hur 26orna ser ut där. På Knaus-sidan, eller hur? Ja. Sen jag tycker vi också ska gå in i några husvagnar. Jag säger inte att vi måste gå in i Knaus-husvagnar, men... Ja, men det får vi göra, absolut. Här har vi till exempel en modern Blinkers. Okej. Nu ska vi se, nu ska vi till 1:30 tänkte jag då. Ja. Där är 3. Vi får se hur det ser ut på kartan. Kolla på kartan. Vi har varit i den hallen nu, 1:an. Finns ingen 2. Så vi knallar in i 3:an då helt enkelt. Ja, det gör vi. Finns ingen 2. Får gå ut lite där. Ja, det fanns ingen 2. Av någon anledning. Däremot så finns det 7 och 7A. Mot 2:30. Ja, vi är fortfarande i 2:30. Jag tyckte det var onödigt att gå i en korridor. När vi kan gå här inne. Lite Weinsberg med det förhöjda taket. Skulle vi till 3:30? Nej. 3. Den var till vänster här tror jag. Ja. Där. Och det är ett tält. Nu går vi in och kollar lite snabbt i tälthallen. Lite matvagnar här ute. 4 har vi gått. Visst var vi i 4 förut? Nej, Nej. det ska vi till. Nu ska vi se. Vi går uppåt här. Du får ta den, tror jag. Vi går... 3:an sitter ihop med 4:an så vi kan gå rätt in i den sen. Mm. Här har vi tält. Okej. Oj, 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 oj. Vad grejer. Taktält. Hur ska vi gå, tänker du? Ja, det är frågan. Vi går bort och så. Sen, 4:an är ju där sen, så Ja, om vi då kan kan vi ta gå den här lite vägen. så kommer vi ut i 4:an sen. Ja. Det här var populär hall. Jag tror de här taktälten är rätt poppis. Eller kommer bli ännu mer poppis.
Lite tillbehör också. Det känns som att det här med de här taktälten är väl populära, men vi kan inte så mycket om det. Lite kläder. Jag vet inte om vi ska... Jag vill dra ner Ja. lite litiumbatteri också. 12 volt 480 ampere. Wow. Vi lite sådana här köksattiraljer och tygfiltar, täcken. Sådana här med magnet detta. Tappar bort det hela tiden. Ja, här var det tillbehör så det står här hela tiden. Var vi ens är här sist Det känns inte som vi har varit här. Jag tror inte vi att vi paddlade riktigt. Ska vi gå ner gena lite eller? Campingvagnar. Nivåklossar, madrasser, solglasögon. Det finns tillbehör som det står här hela tiden. Ja, nu ska vi egentligen kolla efter campingstolar till oss. Instagram. Lite förtält kommer det här. Förtält med skjutdörr. Det är knappt riktigt förtält. Uppblåsbar. Så är det. Skjutdörrar på de tälten. Ja, det är sådana årets långliggare. Det är en sån här tältvagn som man öppnar upp och fäller ut. Ja, precis. Det är rätt smart också. Faktiskt, eller hur? Kampverk. Den lilla vagnen och så blir det jättemycket yta. Ja, precis. Det är väldigt mycket yta. Ja, det är fint. Oj, häftiga lådor. Den här gillar jag. Sorry? Det här är riktigt goda lådor. Kolla de stolarna. Förtält för husbilar. Ja. Ska vi ta oss till 3:30 nu då? Vad sa du? Ska vi ta oss till 3:30 nu då? Ja, okej. Vi kan komma tillbaka hit.
Halv 4 till 8. Det är så enorma tält. Okej, nu kommer vi in i Malibu, Cartago, Rapido. Det var ganska många bilar här, va? Ja, men här har många vi nog märken. 3:30. Vi ser vad det står. Cartago, Rapido, Igneo och Dreamer. Just det, det är 6:an som vi har ännu fler. Just det. Ska vi ta oss igenom här? Oj, vad konstigt det luktar här. Här känner jag inte igen Florett. Små. Florett. Känner du igen det märket? Florett. Nej. Byggd på Mercedes. Rapido. Här har vi Rapido. Ja. Igneo. Där har vi Cartago. Vi måste ta en Inte dra det lite, eller? Vi måste ta en gisselsväng. Dreamer har vi där borta. Filmen där. Här är en liner för så. Vi hade bestämt att vi skulle göra en genomgång utav den här med hallarna och någon fastnar hela tiden på olika ställen. Säger inte var. Det finns ett visst intresse till olika husbilar. Nu ska vi se vart vi ska nu. Jag tror att vi ska ut till 4:30, eller? Okej, ska vi se vad vi... Halv är nu då. 4:30. 5:an. Ska vi till 5:an? Vad har vi där inne då? Är det 5:an? Det är snett däråt, va? Här. Där. Okej. Pil 5:a. Yes. Där kommer vi in till Hobby. De har typ... De har nog rätt stor del där inne. Här är en till som jag inte känner igen. Som är
Känner du igen denna? Notin. Nej, inte alls. Här har vi Dreamer. Deras låtisar. En monter, de har slängt upp lite paraplyn. Ser du? Precis. Coolt. Då kör vi lite hobbyhusvagnar först. Som jag sa förut, man får ha hund här inne. Jag har inte sett att man har hundar inne på Elmia-mässan, har du det? Men här kan man ha det. Jag hör inte vad du säger. Man kan ha hund här inne. Ja. Det går här då. En del vi känner också som reser med hund. Ja, precis. Då vet ni att om ni kommer med hit nästa gång så kan ni ha med hundar. Lite mera husvagnar. Mycket husvagnar. Vi har faktiskt den haft här en hallen hobby. präglas av hobby kan man säga. De har sina husvagnar. Här borta är Där borta har husbilarna. de tror jag. plåtisar. Och här har de husbilar, va? Vi pratar lite i mun på varandra, jag och Patrik. Jag ber om ursäkt för det, för att vi hör inte varandra så bra. Nej, det kan vara att vi pratar bägge och Ja. vi har just åkt flygplan också så att våra öron är lite Det är konstiga. helt, ja. Nu ska vi Okej. ta oss vidare till hall nummer 6. Där är många av de här märkena som vi gillar. Bland annat Kabe. Hymer också, va? Hymer låg i en annan hall tror jag. 5:an. Har vi varit i 5:an? Ja, jag tror inte vi har varit 5:an. Nej, vi är i 5:an nu. Nej, Nu i hall 6 kommer... Vänta, stanna lite då. vi är på väg till hall 6 nu då. Hymer står inte med här. Jo, där, 7A. Vi är på väg in. Och det här har vi... precis. Vi går in i 6:an. Ska vi vänster här. Kabe, Nisman Bischoff, Detlef, Laika, LMC, Bürsner, Malibu och Carrado. Men här står vi hall 7. Femman var vi i. 7A ligger där nere. Vart är 6:an? 7:an. Men vart är 6:an? 7A. 7A. Ja, 6:an ligger ju längst bort där. Den ligger ju där. Vi går lite ut här då. Nu är vi så här igen. Egentligen Alltså, borde vi gått innan det vände. När vi har gått den här rundan så äter vi lunch tycker jag. Ja, det ska bli så gott med sån här tysk. Vi började med att Bratwurst. käka lite frukost 3 i natt. Sen när vi kom till flygplatsen tog vi en bulle. Och sen på planet käkade vi frukost och nu är vi hungriga igen. Det goda på de här mässorna är att det finns ju såna här goda matställen som ni ser här ute. Man kan köpa lite tysk god mat. Tysk god mat. Ja. Det gäller att hitta de där med bratwurst och sauerkraut och såna här. Okej. Är detta? Här är 5. Ska vi Det är in här 5:an, då? men den har vi varit inne i. Vi ska in i 6:an. Ja, Men 6:an, förlåt. 6:an är rakt fram där. Ja. vi kan stänga av lite. Okej, vi går in i hall 6. Här inne har vi en hel del märken faktiskt. Ja, här har vi börjat med Laika. Ja, Laika. Titta vilken fin liten Laika. Det blir kul att kolla på de här sen. Laika ska vi kika mer på också. De har den här
Säkert den här lilla med baksoffa. Ja, det tror jag. Vi går till vänster, men jag tror vi får gå, för det här är så många märken här inne, så vi går tycker jag här. Vi drar igenom här då. Ja. Här har vi lite Leica-plåtis. Och en grön. En grön Leica-plåtis. Här är också något lite unikt. Det är en Leica med Mercedes. Leica har ju velat köra Fiat. De har sitt italienska ursprung, men även de har testat en Mercedes. Här har vi ett Revesco. Ska vi gå det känner man inte heller igen. Ett Revesco. Är det något nytt namn på någon eller är det någon som ni känner igen? Oj, kolla här då. Jag måste bara... Har vi Leicas monter då. Så kan man komplettera om man vill ha något ytterligare till husbilen. Var den intressant? För min son i sådana fall. Här har vi en, kolla här, det är nog kanske en pris. Ja, det kan vara prisgrejen som är... 5999. Vad kan det vara? 70 000 här. 700 000. I grundpris då förmodligen. Dock inte 70 000 utan 700 000. 70 000 vore lite... Ja, då hade vi nästan köpt med en direkt och kört till den hem. Och stoppat in Skit ett par vid nya flygbiljetterna. campingstolar som de hade erbjudit dem. Här borta- LMC, ska vi inte ta... Ja. Eller hur ska vi gå? Nej, vi ska ta... Jag bara såg en grej, jag skulle säga en grej. Ja, men här det har är vi så... LMC. Ja. Ja, LMC och sen Carado. Carado ligger bakom. Men vi kan gå lite zigzag i den här hallen, för här var så det här många borta olika. nämligen. Här har vi Bürstner, va? Och jag har läst på om Bürstner lite grann nu att de slopar alla modeller från 2025 och nu är det helt nya modeller för 2026. Och då ser ni dem här borta. Och de har ju mycket inredning, typ som Nisman Bischoff, väldigt mycket som deras precis. Det ska vi kika lite mer på sen också. Ni ser den här nya bakdelen där. Här, vi kör den här hållet för här ligger den här. Intresse också här. Kö in. Vi kör här hållet för här ligger de här Hymer. Här har vi Hymer, ja. Ja. De ser vi ju inte på Elmia, så här kan vi ju kika lite mer på tycker jag. Carado, Eriba. Ja, precis. Hymer är ju faktiskt inte med på Elmia. Nej. Jo, är de? Nej, Hymer är inte med på Elmia. Men de var ju med i Stockholm. Ja, ett par stycken. Här har vi tredje hemmets Detlef. Fast med takhöjning. Och då första bilen vi ser här är väl förra året så hade de tredje hemmets bil. Vad sa du? Förra året så hade de en sån här, vad ska man säga, inte utställarbil utan en, vad heter det? Prototypbil på Hymer. Den står här borta. Den är liksom... Ja, okay. Den finns att beställa nu. Den kunde man inte beställa då. Kommer jag ihåg. Man fick stå i kö för att få se den också. Nu pratar jag. Aha. Du måste också kunna lyssna när jag pratar. Det jag skulle säga färdigt är att den här Hymerbilen som var som en prototyp för 2 år sedan, den kan man köpa när den står där borta. Just den, eller vadå? Ja, den modellen. Ja, okay. Det var så en lång kö så att det gick liksom inte att stå och vänta på att få komma in. Bilarna bakom dig nu, där det står att våra husbilsresor sitter och dreglar framför en Alpa. Video nu då för de... Är detta en Alpa? Nej, inte Alpa. Nej, det är ingen Alpa, men det är en Detlef. Och där har vi tredje hemmet då. Ja. Globus. Men den bilen du pratar om som Hymer hade som prototyp, det är väl den här som kostar 3 miljoner någonting som är
konstig. Vad är det egentligen? Med den med taket, man fäller upp taket. Ja, så man går upp i en trätrappa upp till. Och den är väldigt mycket sån här ribbat trä. Väldigt, väldigt fin. Den var på prototyp då 2023. Ja, precis. Då har den funnits lite tag. Okej, vi snäddar iväg här ute då. Så får vi gå tillbaka för vi kommer till Kabe där borta också. Ja, har du sett dem eller? Ja, här borta. Så vi kan lika gärna vända. Ja, för här... Ta det först. Jättelätt, men här borta är ju våran... Va? Våran vadå? Här borta är våra kabel. Ja, precis. Beachflaggan där. Men det här var en väldigt kort alpa. Ja, med sån här med bula. Den är också lite intressant ju, tycker jag. Så den tycker jag vi verkligen går in och kollar på lite närmare då. Det känns som vi skulle behöva vara i 2 veckor ungefär. Ja, men det är ju inte öppet 2 veckor tyvärr. Här har vi den svenska älgskylten också. Och det är, för att bara påminna alla så är det ju 2026 modeller. Ja, precis. Då har vi 2026-orna. Vi har filmat lite redan i Sverige faktiskt. Det här är Kabe Van som heter nu Kabe Abisko. Så har vi de helgirerade. Ska vi se om vi ser våran bil här också. Ja. Här är 930 som gamla 910. Nu pratar vi i mun här. Pratar du? Jag är tyst. 880, här har vi våran. Ja, den får, vi släpper det nu för vi är på rundvandring. Det finns ett mässangebåt här. Ska du köpa en direkt eller? Ja, nej, vi får kika mer på den sen. Ja. Vi kollar in lite snabbt bara. Oj, oj, oj. Ja. Ja, det var och så kommer vi Kabe de då. här fina också. Isman, De har vi också varit lite sugna på. Ismo. Ismo har vi varit och kikat på. Vi ser om de har förändrat, men det tror jag inte, att de har förändrat det här med kylfacket. Vi tyckte att det var lite problem för att kylskåpet är jättebra, man drar ut en låda. Men sen får man liksom sätta sig på knäna för att komma ur frysfacket. Och det funkar ju inte om man har knän som inte riktigt funkar till att ställa sig på knä. Så att, du behöver nog välja en Arto som är bakom det här. Som kostar 1 miljon till. Och steppa upp lite. Ja, de är väldigt fina de här bilarna. Det fina med Ismon är ju att den är under 7 meter då. Okej. Det är god elektronik. Kolla här, goda facken under. Då går vi till nästa hall då. Ja, just det. Och det var 7A, va? Vi är tillbaka till Eterbesco. Det är nu vi kommer till Hymer-bilarna. Ja. Vi går över till hall 7A då. Då är vi inne i hall 7A. Lite special. Vad sa vi? Det var Hymer här inne, va? Undrar vilken fin. Nej, men från vägen. Här har vi en fräck Palmo. Den var ju fin. Man kallar offroad-bil. Ja.
Du ser, det är liksom inredningen är i det här grått. Ja. Väldigt fina. Här har vi något för Marcus. Mm. Mycket sådana här four wheels. Fyrhjulsdrivna bilar. De är väldigt fräcka. Ja, Hymer var ju en annan. Vi gick ju förbi Hymer i en annan hall. Ja, precis. Kolla lite. Nu är vi på väg in till 7, ja, en grön. Travel och Nature. Nu har vi kommit in i hall 7 och här handlar det om resor. Så att du kan få massa tips på olika resmål. Inte så mycket att filma egentligen, men spring in här om du vill ha tips och broschyrer på kul resmål. Sammanfattar man denna hallen. Jag tror inte vi tar den nu. Nu går vi in i hall 10. Här får vi träffa Adria och lite annat. Vad var det mer än Adria? Euromobile var det? Ja, McLouis tror jag. Chasson Polar faktiskt. Polar kommer. Ja, hon Mobilvetta. Jag måste erkänna att det är lite lätt att man blir rätt trött efter ett tag. Eftersom det är så mycket. Vi ska försöka hålla ut här under den här rundvandringen. Okej, här har vi Benimar. Mobilvetta här. Mobilvetta design. Bortanför dem har vi Challenger. Vi kan gå neråt. Challenger. Kia. På andra sidan. Benimar. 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 Vad sa du? Benimar. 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 Roller Team har vi här. Ranger. Oj. Vilka färger. Hjälp. Eller hjälp. Personligen så gillar jag den här färgen, men jag vet inte om den var så väldigt fin. En husbil kanske. Men smaken är olika. Cross Edition Challenger plåtis. Jag vet inte om jag har sett någon gång Challenger plåtisar. Med de här taksängarna. Ja, det var den som vi såg på Stockholmsmässan. X någonting.
Nu ska vi se. Är det Challenger de har? Så är det så. Det ser ut nästan som en sån. Med dörren bak. Forster. Också en modell som man inte har sett. Gå till höger här så inte missa det som är här nere, för det är en ganska stor hall detta. Forster med taksäng. Det är en tysk Forster. Kan inget annat faktiskt. Kolla upp dem. Här har vi Euramobile. Alltid fundersam på hur man egentligen uttalar Euramobile. Men nu kör vi Euramobile. Nu blir det så. Bilarna med alkov tycker jag ändå ser lite, här har vi Xtura. De tycker jag ändå är lite mysiga på något vis med alkov. Jag vet inte vad det är som är... Extremt vindfång där. Ja, men de är ändå, jag gillar dem. Det här var ju den som vi tycker var snyggast utav de här four-wheel, eller hur? Tycker jag fortfarande faktiskt. Så har vi en stor Euramobile här. Det är Euramobil. Okej, här har vi Adria. Husvagnar och husbilar. Så spännande ändå att det är bara 2026 här inne. Det är inte så att man släpper in några gamla bilar. Där har vi den här specialhusvagnen som man har varit inne i några gånger. Ja, men och lite plåtser. Ja, husbilar och lite plåtser. Då tar vi hall... Ska vi? 10-11 va? Vi återkommer. Här har vi flera Xtura med lite en annan design kan man väl säga. Snygga alltså. Ja, de är duktiga på att göra monter också. Nu kommer vi in i hall 11 och här har vi Polarhusvagnar och Chasson. Där borta ser vi. Och lite annat. Vi går igenom och vi ser. Polarhusvagn har ju varit våran dröm ett tag faktiskt när vi hade husvagn ju. Kabe och Polar stod på listan. Väldigt fina. Sen blev det husbil. Med den kopparfärgen. Jag tycker inte att det är så fint faktiskt. Ja, jag gillar det. Ja, jag vet. Jag gillar den där kopparhandfatet och allt möjligt. Men nej, jag tycker inte... Just det. I Horn Camp. De är ju väldigt lika. De här plåtisarna är inte så jättestor skillnad emellan tycker jag. Nej, skåpen är inte så begränsad. Precis. Vänta nu.
Åh nej, jag är helt missad på Min Nu var... är den på. Ja, min med. Ja, stäng av sig själv. eller? Förmodligen. Ja. Ja, okej. Ja, Vad då sa är det du? nog... Men det är rundtur ändå. Det är nu, ja. Chasson, alltså plåtisarna är ganska lika, men å andra sidan så är ju faktiskt den modellen som vi tittar på är ju också väldigt lik varandra. Antingen är det en sån här vanlig soffa med kök eller så är det soffa bak. Ja. Med Ahorn, ja, de har gjort med Peugeot. Lite annan chassi då. Ja. Snygg. Lite så här svulstig front. Miller. Mille. Det finns lite bilar som man inte ser i Sverige faktiskt. Ja. Här har vi Chasson, Rimor. Rimor skulle jag säga. Ska du säga Rimor? Du säger Rimor. Jag vet inte varför. Det bara blir så. Vilken lång film det här blir. Ja. Snart slut. Häng i. Ja, alles klar. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så trycker ni på den här lilla klockan som gör att ni får notiser om när det kommer ny film från oss. Det kommer mycket spännande nu framåt här. Så. Verkligen. Tänk på alla nyheter som kommer från mässan och alla filmer vi tänker göra från mässan. Det är gratis. Ja, och sen kommer inget. Elmia. Precis. Här har vi någon skoj. Det ser ut som någon militär. Jag måste bara göra så här. Det var ju rolig. Ja. Lite militär feeling på den husvagnen. Det är en husvagn kanske. Gotline. Känner vi igen, men Celtic Rambler. Här är något nytt också. Här är såna här. Oj. En sån kommer jag vilja gå in i. Celtic Rambler med en slide-out. Och sen här har vi lite mer sån här lite offroad husvagn. Men vad heter det? Ja, okej. Var ska vi nu? 12? Ja, men precis. Vi ska ta den här. Är vi 11:30? Nu är vi 12. 12 är nog lite sån här special. Adventure. Här har vi de här mindre bilarna igen. Ja, precis. Fullt av dem. Roadcar, vanline. Jag tror det är intressant att se neråt så. Häng ut, eller häng i hörni. Det kanske är jättetråkigt för er att kolla så här mycket, men egentligen är det jätteroligt. Så ni vet, det är inte tråkigt, det är jätteroligt. Vi ska inte ha någon sån, men den var i alla fall väldigt cool. Surferbil. Surfbil. Julia Camper. Julia. Eller något. Julia. Ja. Tesla. Jag trodde
trodde inte den var på riktigt. Jag trodde det var en AI-bild. Men det var det inte. Jag ska se om man ser den lite här. Ja, fin. Det här mattsvarta. Väldigt snyggt. Ta den där Ahorn Camping så svulstig och fin i fronten. Och den här med. Jättesnygg. Jag konstaterade precis att efter hur många timmar? Vi kom hit vid 10 och nu är hon... Vad är hon? 1. Vi har inte varit inne i en enda bil än. Vi har inte varit inne i en enda bil. Så nu börjar mina... Förut var jag lite så här, nu tog jag slut i huvudet. Men nu börjar jag bli trött i benen. Väldigt, väldigt trött.